Innan vi slutar ska man berätta att Maud Olofsson var nyligen på KU-förhör och man kan väl säga att det inte var så där jättegivande. Frågan är om näringsministern och regeringen har förklarat det här också för riksdagen och när skedde det i så fall? Jag tycker inte näringsministern har svarat direkt på den här frågan om varför just den här... Okej!